Mandarin är inte det fort i en Helsinki stärkelse. In 1983 and minus in 1985, it's 10271. Floor 9 is located to basement. It's also look. I think I have been these letters for years ago or something. Ground floor. But the quality of that video is loaded, so I retake. Eighth floor. Ten per store, 800 kilograms. Inspected by inspector Matan. Guy look at this thing. Yeah, I'm sorry, it doesn't. Åt mig? Ja, dig. När då? Idag. Alkohol? Ja. Varför det? Jag tyckte att vi skulle prova sen. Vad som hände? Ja. Okej. Ja, det är ju alltid det. Det är sån experiment på gång. Okej. Lite spänning i livet måste man ju. Okej. Man testar vad som händer vid hela en koss. Jo, absolut. Absolut. Det är bra att vi börjar se det här. Men jag tycker du kommer vänta med den här. Ja, men det är ju tre ställen. Ja, det är riktigt. Ja, här säkert. Ny bransch. Ja. Nya kommunen. Ja, just det. Kommer du nu blir jag här och väntar.
metallihiili. Kirmuvaisi ikinä tarvii niinku tota... Pakuovelle. Muutto. Palvelu. Hello. You just go up. Hold on, can you give me another roll? Martin, 1985, 1965, it's 10272, 8 o'clock. Professor, it's Inspected by Inspector and Mountain Packer, and these are really busy. Because there are so many Swedish people in this building. Ground floor. That's